Jag tror verkligen att det är med den där energin som vi har slutfört valrörelsen. Får jag börja med att säga att ni har varit fantastiska i den här valrörelsen. Kom ihåg när vi gick in i det här valet så hade alla räknat ut oss. Och jag minns inte hur många gånger jag fick svara på om vi skulle åka ur riksdagen. Det var utgångsläget. Men vi har kämpat oss igenom den här valrörelsen och vi har gjort det gemensamt och tillsammans. Från minsta avdelningen längst ut på landsbygden och i småorterna till hit inne i storstan. Alla har vi kämpat. Och det har känts så härligt att vara ute och möta alla engagerade. Och alla sms som jag har fått om hur ni har stekt fläsk på torget och hur ni har delat ut flygblad och hur ni har haft möten ute på bondgårdar och allt vad det är för någonting. Det har varit fantastiskt och det har gett mig en enorm energi. Men det här visar också att det räcker inte med valrörelser, utan jag satt här och funderade, undrar om inte Centerpartiet skulle behöva ha valrörelser hela tiden. Vi är ju lite atlantångare kan man känna. Att det behövs liksom en riktig valrörelse, en riktig fight för att vi ska komma igång på riktigt. Men jag tycker ändå att det visar också vilken fighting spirit som finns i det här partiet. Och att vi är beredda att slåss för de idéer och de ideal som vi tror på. Och det ska vi ha med oss i den här valrörelsen och in i den kommande mandatperioden. Sen är det också viktigt att glädjas åt att vi har fortsatt en alliansregering. När vi bildade alliansen för 6 år sedan hemma hos mig så bestämde vi oss för att vi skulle bygga ett nytt och modernt Sverige. Vi skulle hålla ihop de här 4 partierna för att leda Sverige in i framtiden. Och vi fick ju axla ett enormt tungt ansvar. Vi fick en finanskris liknande den på 30-talet. Men det är tack vare den sammanhållning som vi har haft i de här 4 partierna som vi också har klarat av att ta Sverige genom krisen. Och vi har tagit Sverige genom krisen på ett sätt som nästan inget annat land som vi kan jämföra oss med har gjort. Det är klart, och det kan jag säga, det har varit många sömlösa nätter när det var som värst. Det krävdes mycket tankemöda för att fatta de rätta besluten.